hårband. Har du hårband med dig? Jag fattar ingenting. Vad är grejen? Det är om man inte har stativ. Jag fattar ingenting. Outdoor selfie stick. Okej, så vi börjar titta upp och dit kommer vi igen. Men du, den är väldigt kort. Och du har tänkt in med utsikten och allting också, det är perfekt. Check this out. Men du, man kan ju sätta någon timer här också. Jag har gjort det någon gång, men det var ett tag sedan. Närmare Leon. Startar du den ens? Jag tror det. Hallå? Hej. Nej, jag vet inte. Klicka då. Nej, kanske har gjort det redan. Jo, vi har tagit här. Alltså, har vi gjort det? Du... Det var ingen 10 sekunder på den där. 10 sekunder. Nu. Vänta, så. Nej. Testa och prata. Hej Siri, sätt kom, ta bild om 10 sekunder. Okej. Okay. Ha? Nej, vi skiter i det. Så.